Ja, hallå. Ja, hallå. Hej, vet du? Niklas. Hej, Niklas. Vad har du för svar till mig? Tölp. Woo! Okej. Okay. Jag säger bara så här. Jag måste bara tala om en sak nu. Okay. Jag har mensvärk, måste jag bara tala om för dig. Och... Alltså, i direktsändning, då kan vad som helst hända. Och jag säger bara, det där ber jag om ursäkt för. Men jag måste säga att jag har mensvärk och då kan man må riktigt illa. Och jag säger så här, vad har du för svar till mig? Tölp. Tölp? Tölp. Vi provar. Nej, det var inte tölp. Det var inte det, va? Det var på ett igen. Okej. Okay. Hej på dig. Tack så, hej. Okej, okay. Om det inte är tölp, vad är det då? Okej, okay. 099-317-17 är det direkta telefonnumret till mig. Nu står jag bara och väntar. Jag säger det, jag har mensvärk. Okej, okay. Det är direkt sändning, då kan jag få som helst sen. Och jag säger det, det där var nog tittarrekord, kan jag säga. Färre än 6 bokstäver, 50 000 kronor är alltså, har jag med jackpot just nu. Jag har mensvärk, jag säger det än en gång. Du vet ju nu att det är direkt sändning, då kan vara som jag säger. Men nu skippar vi det. Nu har vi nytt på gång här. 099-317-17 är det direkta telefonen till mig. Och nu står jag bara och väntar på min nästa tävlande.